And we are back! Jag hoppas ni har saknat oss. Ja, ni som följer mig på Instagram, om ni inte gör det så finns det länkat i beskrivningen eller här. Just nu säger Nej, men Johansson. Det finns Instagram, jag också länkar i beskrivningen. Så då är det dags att köra singelliv i det igen då. Single life, here we come. Alltså på riktigt, det här är så sjukt. Det är som att jag har att jag drömmer en mardröm som jag aldrig vaknar upp i typ. Men, livet går vidare, så jag tänker inte prata så mycket mer om det. Jag antar att ni förstår att det är slut mellan mig och Lukas och han kommer inte synas mer på kanalen. Det var hans val. Ja, nu kör vi. Nu är det dags för jag och Devin ska åka till min pappa. Vi ska äta slush. Vad heter, det slush, Devin? Heter det bara slush? Okej. Vi ska äta slush för han har, jag tror det är blåbär och cola i två såna slush. Eller kanske kaffe. Nej, kaffe är det inte. Och sen så ska vi äta sushi. Nej. Du vill ju det. Jo. Ja, vi ska äta sushi. Men vi står och väntar på färjan. Vi ska åka med den. Den går väl om typ, jag vet inte, jag har ens kollat när den går. Vi bara gick för att jag orkade typ inte vara hemma mer. Men ja. Så då var det dags att köra singellivet igen och fortsätta följa oss på kanalen utan family life. Nu blir det bara Nadia och barnen och vänner såklart. Puss och kram. Oj, men vad fan. Bra att växla rätt också. Så vi ses när vi kommer fram. Yay. Devin, vi glömde filma när vi kom till morfar. Vad har du fått då? Slush. Var det gott? Du får be morfar skaffa sugrör eller så här skeda till dig. Pappsen. Ja, själv. Har du det? Vart? Ska vi gå och kolla? Ba, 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 ba. Här är det stökigt som bara den. Stökigt som bara den. Och klubbor finns det här också, massvis. Vart finns det skedar då? Du får fråga morfar vart det finns skedar. Ja, det var ju bra att han kom och hjälpte dig. Nu tar han klubba också. Ja, du kan ju inte äta allt samtidigt. Kom nu. Vad gör du, Devin? Tatuerar du dig? Igen! Alldeles strax får också Scorpion som och på handen också. Herregud, du kommer se ut som mamma snart. Wow, nu ser ni likadana ut. Cool. Ja, han har färg i sin, det gör väl inget. Och herregud! Det blir en riktig tatuering nästan. Gör det ont? Lite. Nej. Men det gör ont med pennan, den är lite stickig. Jaha, men det går bra va? Jag vet att det här är det som händer. Som fångar och drar i dig. Då var det dags för mat. Vi har ätit sushi men vi glömde filma det, så nu äter vi pizza. Vi är så lata idag. Eller hur? Nu äter vi. Tja tja och välkomna tillbaka. Jag har inte fortsatt att vlogga på grund av att den dagen jag började vlogga så började den jävligt bra. Och sen så gick det bara ut för allting blev bara sjukt jobbigt och jag var sjukt ledsen. Och som ni förstår så är jag väldigt förkrossad typ, eller alltså väldigt, känner mig jävligt utnyttjad, sviken, bara mår allmänt piss. Men jag är på väg uppåt, jag har underbara vänner, jag har er alla underbara följare. Och jag tänkte så här lite lätt sammanfatta bara vad det är som har hänt. För att jag orkar inte ta mer frågor. Alltså jag får så mycket frågor och jag fattar det. Är man en offentlig person så får man räkna med det, säger många. Men samtidigt så kan man också välja att inte gå ut med allt. Men, och det tänker jag inte göra heller. Men som sagt, det finns alltid två sidor av ett mynt, såklart.
Men i detta fallet så tycker jag faktiskt inte att det gör det. Och med handen på hjärtat, det är inte han som har blivit sviken, det är jag. Och jag brukar aldrig, jag vill aldrig att någon ska tycka synd om mig, för att jag är jävligt stark som person i mig själv. Men när man har byggt upp någonting så stort innan man träffar någon, och sen rasar allting när man väl bestämmer sig för att okej, jag vågar satsa, jag vågar liksom ge mig in i någonting. Ja, det kanske är, jag kanske pratar alltså oklart för er nu, men det är bara för att jag vet inte riktigt vad jag ska säga, mer än att personen jag trodde var mitt livs kärlek och som jag trodde jag skulle leva med resten av mitt liv, han svek mig med en annan tjej. Och nej, jag har inga bevis på att han har varit otrogen, men det är jävligt uppenbart. Han har gått bakom min rygg, och det har jag bevis på. Att han har pratat med någon bakom min rygg och sedan inte vill erkänna och visa detta för mig. Det betyder ännu mer att han har gjort någonting som inte är rätt. Varför jag inte ser hans namn, det är för att ni förmodligen kan räkna ut själva vem jag pratar om. Hur som helst, jag är sjukt. Sjukt ledsen och jättekrossad och trodde aldrig att detta skulle hända. Men livet går vidare, så nu är jag singel igen och ni kommer inte se killarna mer på kanalen. Det är det. Och angående videon som barnen spelade in i Turkiet när de testade turkisk godis, den kommer jag inte att lägga upp av olika anledningar. Så ja, det är tråkigt, men jag kommer inte lägga upp den, inte som det ser ut just nu i alla fall. Men som sagt, jag vill inte att ni ska tycka synd om mig, men jag tycker att det är sjukt jobbigt och jag mår sjukt dåligt över det här. Och jag har typ gått ner 5 kilo den här på en vecka. Jag har jättesvårt för att äta, jag kan inte sova på nätterna. Jag vet inte varför jag har tagit så hårt på det här, men det här är det sjukaste jag varit med om. Jag hoppas varje dag att jag ska bara vakna upp och det bara är en dröm. Men jag vet att det inte är det, och det är det som är det jobbiga. Men jag blir starkare och starkare för varje dag, och jag har underbara vänner, och Jack sitter bredvid mig här och bara är helt jävla awesome. Det är du med. Tack. Så nu blickar vi framåt och vänder kapitel. Jag kommer inte ta bort några videor som redan ligger uppe, utan ja, det var min son. De kommer ligga kvar på kanalen, för att det är redan liksom förbi. Det har redan varit. Så nu kör vi. Så tack för att ni tittade på den här videon, så ses vi snart igen med ny energi. Och Nadja är tillbaka igen med gladare miner. Puss och kram. Hejdå.